Det blev en spontan vlogg idag då. Jag har fått massa jädra massa brev från Postnord, typ 8 stycken, som jag inte alls vet vad fan det är för jävla paket jag ska hämta ut. Vad tror du? För om idag så sa det har varit massa så här brev som ska hämta paket och skit. Jag bara, jaha, vad fan. Och jag brukar ha 110% stenkoll på vad jag brukar beställa, men ja, det visar sig vad det kan vara för något paket. Jag hade faktiskt tänkt idag att spela in en haul idag också. Men det får det bli det i kvällen. Spontana vloggar, det brukar ju alltid vara roligt när man gör något när jag inte hade tänkt att filma alls idag egentligen. Eller ja, jag hade ju tänkt. Men som sagt, jag ska hämta ut paketet. Så får vi se vad det kan vara för någonting, så hoppas jag var fast med klockan förresten. Den är 17.33. Så jag tänkte jag skulle försöka hinna med bussen tillbaka hem som går 5:05. Så får vi se om jag hinner med den tillbaka också, så slipper jag gå hela vägen hem sen. Ja, de har varit och hämtat paketen, eller det var inte många paket där inte. Fick just veta att det var något fel på Postnord i deras system när jag var inne och hämtade. Så det var bara ett paket som tur var. Jag vet inte vad det kan vara. Men oj, det var ett sånt stort, på den storleken på paketet i alla fall. Så nu ska jag hinna med bussen. Så klockan var ju bara 20 i såg jag när jag gick tillbaka, så jag hinner ju lugnt med bussen, vilken tur. Får väl öppna paketet när jag kommer hem. Och sen lite senare ikväll så ska jag försöka innan jag spela in en haul också som jag faktiskt lovat er sedan ett tag tillbaka. Så jag har ju tyvärr glömt bort att filma, eller jag har inte haft lust och då hoppas jag, inte lust men ja, säger man. Ja, men jag har haft annat för mig helt enkelt, så att förresten så är det här vädret väldigt skumt idag med, för när jag åkte med bussen ner så började det liksom regna. Så jag fick ta med paraply i bakfickan. Och så när jag kom fram då slutade det regna, så kom solen bort över där och sen på ett annat håll var det helt växtsvart. Och vad jag har. Så jag klarade mig undan från regnväder och så tänkte jag, eftersom det var så murigt så tänkte jag sätta på mig en tröja, men fan vad varmt det var i den. Jävlas, alltså. Det är snart dags för kortbyxor tror jag, för det är fan sommarvärme som har börjat. Så när jag kommer hem sen så ska ni få vara med när jag öppnar paketet. Så får ni också se vad det var som jag har beställt. Jag undrar om det inte är... Jag kommer ihåg faktiskt på att det kan vara en eyelinerpanna, men det är väldigt skumt att den ligger i en sån kartong i så fall. Det har ju varit någon liknande förr, så... När jag beställde från till exempel Lyko, jag beställde 3 stycken eyelinerpannor därifrån. De låg i en större kartong med massa papper instoppat. Det bara var onödigt att ha 3 små eyelinerpennor i en kartong som var typ jättestor. Svårt att visa nu, men ja. I alla fall. Men som sagt så får ni vara med när jag öppnar paketen när jag kommer hem. Ja, jag har precis kommit hem. Då ska jag ta och öppna det här kartongpaketet som är väck. Om jag nu lyckas. De har jävligt bra. Jag ska sätta mig istället. Kanske det vore bättre. Alltså jag tror jag får hämta en kniv. Vänta här lite. Så det är. Ska vi ta och öppna den här då. Så kan ju. Som jag sa tidigare då, att jag söker en sminkpanna som är onödigt att lägga i en sån här bred kartong. Ja, det är det. Fan. Om den här var kunde den bara här. En mindre kartong till. Ja, men jippi. Kan de inte bara lämna den i en sån? Vad heter Nu Color? Ja, men det kan ju vara från det här. Ja, jag beställer från Nu Skin. Eller vad man säger. Utav en som jag typ känner som har en egen liten sida som säljer lite så här snälla produkter, hudvård och smink och allt möjligt sånt där.
en svart eyelinerpenna. Så här. Jag behövde en ny trots allt. För att jag har nästan slut på dem. För jag beställde tre stycken för ett... Eller det var två stycken. Två eller tre stycken för ett tag sedan på Lykos hemsida tror jag. Via Refounder. Och de är nästan redan slut. Så det är tur att man beställer en ny från en annan sida som heter New Color. Eller New Skin heter det, menar jag. Men ja. Jag ska ta upp. Avsluta den här videon här så kommer ni få se en haul-video så småningom ikväll någon gång. Så ses lite senare när ni får se en haul-video. Hoppas ni har gillat den här korta vloggen. Ni får gärna likea videon och lägga kommentarer nedanför. Och är du ny på kanalen så glöm inte att prenumerera i lilla hörnet någonstans här. Och ja, följ mig vidare helt enkelt.